Martin Wallgren, Panasonic Lumix. Tillbaks i Norrland för lite nya äventyr. Sist så cyklade vi fatbike och det gick lite sist och där. Försökte. Ja, nu är vi ute på en isbana utanför Skellefteå i Västerbotten för att testa några nya grejer. Berätta vad de är. Jag har med Lumix S-systemet, det vill säga S1, S1R och S1H. De ska vi köra skiten nu då. Ja, härligt, härligt. Det ska bli roligt. Och kör för fullt. Du, vi drar igång för nu. Ja, det gör vi. Absolut. Det här blir bra. Det är 3 olika modeller, de är snarlika varann. Vad är tanken bakom de här 3 olika modellerna? Jo, vi har ju först då S1 som är den som är lite billigare utav dem. Som är väldigt, väldigt bra på både stillbild och film kan man säga. Ja. Den går också att uppgradera om man skulle vilja för bättre videoegenskaper. Ja. Sen så har vi S1R som är lite mer, ännu mer fokus på stillbild och 47 megapixels lite mer högupplöst sensor. Just det. Sen så har vi ju S1H då som egentligen är tänkt som en renodlad cinemakamera. Men som också faktiskt delar väldigt mycket av stillbildsegenskaperna från S1 och S1R. S1 och S1R de är ju helt identiska när det gäller till de yttre kamerakropparna. Det enda som skiljer designmässigt fysiskt i kameran, det är sensorn. Ja, det stämmer. Det är det enda. Det är precis samma menyer, det är samma kapacitet. Ja. Helt lika. Ja. Och så har vi ju då S1H som egentligen bygger på samma grunddesign men man har gjort greppet lite annorlunda. Lite större grepp. Och man har också gjort kroppen lite tjockare för att man har då satt in en fläkt. Så man har fläktkylning i den. Just det. Och när man ändå har gjort det så har man även då gjort möjlighet att fälla upp displayen och även då swivel-skärm. Gick ut den helt och hållet. Ja, man ser ovanifrån att S1H är lite tjockare och det ryms en större display på. Man ser med mer information där också. Ja, det passar ju väldigt bra just med tanke på att det är en mer cinema-inriktad kamera så har man möjlighet att till exempel ha ljudmonitorering här, man kan se tidskod och sådana saker. Man kan också byta information som finns där. Gött! Snyggt! Fint. Ja, mycket bra. Ska vi se. Det var snyggt. Ska se om jag ska dra en till sån där. Lite snabbare slutare. Skulle du kunna lägga på... Jag har fruse actionet. Jag har fruse actionet. Det är så svängel som det kan bli. Ja. Så dåligt. Jag har lyckats. Frusit rörelsen. Ja, jag har frusit rörelsen hela dagen i princip. Jag ska börja köra lite mer långsammare slutare. Få lite skön känsla. Ja, jag ska testa det också. Jag kommer plocka ut stillbilder sen i 5,4K-läget här. Ja, just det. Så du får ju 25 bilder per sekund. Med kontinuerlig autofokus. Hur många bilder per sekund har du? Ja. Ja, när man kör det här 5,4K-läget då, som jag har valt nu för att få 25p. Ja. Jag kan ju också välja 6K om jag räcker att köra 24p då, 24,0. I 6K så är det 24 megapixels frame size. Och när vi då går upp till 25p så får man hålla sig till 5,4K istället då. Och den är alltså då 3:2 aspekt som en stillbild från en stillbildskamera. Så du har lite extra upp till ner till du kan. Du kan skära ut lite grann, flytta lite upp och ner. Ja, och om man då dessutom filmar eller klipper i 4K så kan man ju nästan göra en rotation. Det måste vara bra också för att du ska stabilisera materialet efterhand ifall du behöver göra det. Ja, man kan också tracka objekt som kommer utifrån in i bilden med CG-tracking. Ja, just det. Det finns information utanför så att säga. Man kan beskära, bibehålla upplösningen till 4K, men även kan tracka utanför innan det kommer in i rutan. Det är 10 bitar och det är HEVC. Så det är alltså en väldigt, väldigt högeffektiv kodek. Där får du får ut väldigt mycket detaljrikedom. Så jag skulle säga att det är som råbild ungefär. Ja. Ett väldigt trevligt sätt att plåta stillbild. Ja. Låta det rulla.
Damma på fint där. Just för det att vi har så väldigt många olika kodex och kvalitetsinställningar och upplösningar och sånt på S1H, så har vi också, för att underlätta för användaren, lagt in ett filter. Möjlighet att filtrera de olika lägesinställningarna. Man trycker på en knapp där och så väljer man då vilka olika framerates till exempel man vill söka på. Ja. Eller vilken upplösning, vilken bitdjup, 10 bitars, 8 bitars. Och man kan även sätta flera filter då, så att man vill ha kanske alla kodekar som har 50p och 10 bitar. Ja, för det finns en lång lista, särskilt på S1H. Ja, den är väldigt lång. Så ett filter behövs helt klart. Ja, precis. Här laddar vi batteri i väskan samtidigt som vi plåtar. Det går att strömförsörja och ladda kameran med USB-C också externt, så att man kan ta powerbanken här och bara jacka in den i kamerahuset. Jag är imponerad av sökarna i modellerna, och de är samma mellan alla tre. De är helt samma på alla tre, ja. Och det är en OLED-panel som man får en väldigt, väldigt hög kontrast. Ja. Och den har också en ganska enorm ljusstyrka. Som vi har märkt här ute på... Ja, verkligen. Det är inga problem att komponera och hänga med rörliga motiv och så. Inga problem alls. Och så är den följsam. 120 Hz kan du köra. Ja, just det. Precis. Man kan ställa om den faktiskt mellan 60 och 120 Hz. För att spara ström eller få ännu lite mer detaljer. Och en ganska markant skillnad med dem, det är hur S1H hanterar high frame rate och variable frame rate jämfört med S1. Ja, vi har ju tidigare haft i flera av våra kameror så har vi haft något som heter variable frame rate, som gör att man kan stega igenom olika frame rates och få olika typer av slow motion. Ja. På den här så har man istället både och då, man har både variable frame rate och något som heter high frame rate, som är istället då där man filmar med den hastigheten som man ställer in. Så att ställer man in 100 eller 120 fps så får man det ut. Du får en fil som har den frameraten, ja precis. Ja. Och man har också ljud och autofokus. Variable framerate, du ställer in kanske 100 eller 125 bilder per sekund, men du får en fil som är 25 bilder per sekund. Ja, precis. Eller 24 eller vad du har valt. Ja. Men high framerate, då får du faktiska 100 fps eller 125. Exakt. Eller, ja. Det är ju kallt ute idag, så vi har ju rejäla handskar på oss. Jag tycker det fungerar väldigt bra med den här kamerakroppen. Ja. Designen och ergonomin, det funkar bra med en handske. Ja, och knapparna. Ja, det sitter bra alla knappar. Det är ganska stort avstånd mellan dem. Ja. Det är lätt att komma åt. Och väldigt taktila, eller ska man säga. Det är lätt att känna när man trycker och inte. Precis. Det är bara den här lägesvredet här uppe som har en låsning i mitten. Ja. Den ska jag kunna skippa. Precis. Och så har vi även den här väljaren för enkelbild eller sekvenstagning. Den kommer man åt med handskar när man försöker att trycka ner den. Så precis. Det är det man gör. Men i övrigt så tycker jag att det fungerar svinbra ute i kylan idag. Du nämnde ju tidigare det här med någon slags tracking. Vilken tracking skulle du säga är bra för det här? Ja, jag skulle säga face detection. Den som är kombinerad, som har flera olika tracking i sig. Okej, alltså face detection, det är inte någon slags objekt, utan det här är... Ja, den har både face och objekt. Okay. Den har ju lite AI också, så den hittar ju liksom, lägger lite fyrkanter runt vissa objekt och sådär. Och man kan också ganska snabbt stänga av den. Om man behöver gå ur den så kan man trycka på joysticken, så får du en vanlig singelpunkt. Här, jag tänker här. Ja. Du ser hur de kommer här fram och tillbaka. Ja. Ungefär här någonstans skulle vara bra med en fotoglugg, tänker jag. Så vi kommer riktigt lågt. Så ifall du kan fota vidare så kan jag sprätta på här och göra ett litet hål. Jag gillar det här med att ifall du har en funktionsknapp, till och med styrkors här bakom. Håll nedtryckt några sekunder så kommer det upp vilken funktionsknapp eller vilken funktion vill du sätta till den här knappen.
Det är riktigt smidigt. Ja, det gör att man kan ju även titta i sökaren till exempel och snabbt bara vilja ha den främre knappen kanske till någon punch-in eller någonting. Ja, men om near focus eller far focus till exempel. Ja. Om man vill sätta en knapp på det. Precis. De här kamerorna hanterar ljud ganska bra också, förstår jag. Ja. Hur åstadkommer det? Vi har ju en väldigt fin preamp. Ja. Både den som är för den lilla mic-kontakten, alltså den vanliga 3,5 mm. Ja, just det. Men också har vi möjligheten då att ta in XLR-ljud ifrån en XLR-box. Ja, just det. Som vi har haft tidigare. Ja, det är den som vi kör med här. Det är den vi kör nu på S1. Det är den här. Ja, och den... Lite nersnöad, men det funkar. De är freeze-proof. Okay, bra. Och det är ju tre modeller som kan detta. Så alla tre. S1 och S1R och S1H kan köra XLR-box. Men om vi pratar om vi skulle gå över till ISO-prestanda. Ja, så höga ISO så S1H den som presterar bäst av dem. Och S1 skulle jag säga, för de är ganska identiska just stillbildsmässigt i alla fall. Stabiliseringen, det delar kamerorna mellan varandra. Ja, den är lika på alla tre. Ja. Det är en 5-axlig bildstabilisator och en magnetisk gyro kan man säga som sitter på sensorn själv. Och i och med att vi har då mycket ström i vårt stora batteri så kan man också ge mycket moment till den. Ja. Och när vi har mycket moment i den så kan man ju också stabilisera väldigt snabba rörelser också då. Ja, det är Dual IS2 som vi har i praktiskt taget alla våra kameror numera. Så vi har ju 6 steg inne i kamerahuset och sen beroende lite grann på vilken optik det är så 6,5 till upp till 7 stopp faktiskt. Oj, det är rejält. Ja. Men med det så gör det att de här kamerorna går ju att göra väldigt mycket arbete där man till exempel har med en person, man följer den personen, man följer en bil, går efter den eller något sånt där, eller objekt. Ja, just det. Och göra små åkningar och sånt. Så att tanken är att man ska egentligen klara sig utan gimbal till det allra mesta. Vi har fått testa här med varierar temperaturen lite grann men när det var som kallast har vi varit på minus 25 och det var inga problem. Nej. Batterierna går ju åt lite snabbare givetvis, så är det på alla men ändå de håller väldigt bra tycker jag. Ja. Det är ju tätningar överallt i de här husen så att det är inte bara över till eller så utan det finns ju verkligen packningar överallt som skyddar mot både frostskador, alltså kondens. Det finns inte så jättemånga native-gluggar till det systemet, men de som finns de är väldigt bra. Ja, precis. Ja. Där är vi ju nu. Det kommer ju mer och mer. Men, vi har ju fått också nu ganska nyligen en 7200 2,8 här då. Ja, mycket trevligt. Jättetrevligt. Jag tycker zoomringen och fokusringen går mjukt och fint. Ja. Det, tillsammans med den bra stabiliseringen gör det möjligt faktiskt att handhållet zooma in ut medan du filmar och det ser riktigt schysst ut. Ja, jag märkte det också. Jag har gjort det ganska mycket med 2405 här som har suttit på väldigt mycket för mig här. Ja. Det är schysst. Och man håller också en väldigt jämn ljusstyrka då också. Exponeringen hålls väldigt jämnt. Ja. Det är inte som att den liksom hoppar upp och ner i tredjedelsstegen utan vi har ju en väldigt jämn styrning av bländarringen. Och fokus också, för det är så att när du zoomar in och ut på vissa andra objektiv så kan det vara så att den börjar hoppa lite grann så här. Ja, precis. Det är äldre modeller av Torv 35 till G5 till exempel. Den kunde hoppa lite grann medan man zoomar. Men det gör inte de här. Nej, alla de här är parfokala elektroniskt på elektronisk väg så att man hjälper till med fokusmotorn och justerar in hela tiden. Ja, just det. Ja, nu är ju tyvärr den här sagan snart slut. Ja, tyvärr. Det har varit väldigt roligt. Nya upplevelser för dig? Ja, jag har kört skoter första gången. Ja. Det gjorde jag inte sist. När var du senast ute på is och plottade Porsche som sladdade runt? Ja, det har aldrig hänt tror jag. Nej. Såklart. Och för mig så var det en ny upplevelse att få lära känna S-systemet på riktigt och verkligen få använda det ordentligt. Ja. Och jag måste säga att jag är imponerad. Det var över förväntan hur de presterar på många plan. Ja. Och jättekul har det varit. Ja. Fantastiskt. Ja, detsamma. Jag har haft väldigt roligt också. Som vanligt så kan ni läsa mer om kamerorna på hemsidan. Respektive kamera har ju ett respektive test med testbilder också om ni vill ladda ner och se dem i full upplösning. Och det finns alltid lite smått och gott man kan hitta där som vi kanske inte har täckt här. Ja. Men vi har i alla fall haft ruggigt kul och vi hoppas att det syns i materialet och att vi kan lyckas förmedla vad de här kamerorna klarar av och vad de kan prestera. För de är riktigt bra. Och de håller väldigt bra för
för dåligt eller fint väder. Ja, men det här är perfekt väder. Vi har fått uppleva både och här. Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Det var kul att ha med er och hoppas att ni tittar på mig nästa gång. Hej då! Tack och hej! Jag får se till att plocka de här också nu när de kommer här.